Kabes modellprogram består av flera olika modellserier, var och en med sina specifika fördelar, i varierande storlekar med flera planlösningar och tillvalsmöjligheter. Men låt oss göra klart att det inte finns några skillnader när det gäller Kabes grundläggande kvaliteter. Det får du i vilken modell du än väljer. Kabe är en svensk tillverkad husbil. Alla husbilar produceras i en mycket modern anläggning i Tenhult som ligger i Småland. Och med över 60 års erfarenhet ifrån branschen kan man verkligen säga att vi vet hur husbilar ska byggas för det skandinaviska klimatet.